Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat vloggar, kalenderöppningar, unboxings, pysselvideos, sångvideos, smaktestvideos, recensioner, bland annat med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och jag hade tänkt att göra en ny haul. Jag var inte på jättemånga butiker den här gången utan bara två stycken i stort sett. Några av mina favoritbutiker som jag är i ganska ofta. Lekia och Flying Tiger. Och nu ska vi se här. På Lekia så köpte jag då förstås samlarkort, för det är det jag har köpt de senaste gångerna när jag varit där. Eftersom det är några av de nya sakerna som jag börjat samla på, olika sorters samlarkort. Och eftersom fotbollskorten är de billigaste av alla samlarkort som säljs på Lekia, så är det de jag köper allra mest kan man säga då, på grund av priset och för att jag älskar fotboll. Och då köpte jag först tre stycken så här FIFA Premier 65 för nästa år då, 2022. Och de här kostar 19 kronor styck. Det är rätt billigt. Och sen köpte jag, har de fått in även Premier League som är då för den här säsongen då, 2021-2022. De köpte jag två stycken pack av. De kostar också 19 kronor styck. Sen var de så himla snälla. De är väldigt snälla på Lekia. Och med tanke på att jag är stamkund där. Jag har varit kund där ett tag. Och de tycker om mig väldigt mycket. Jag tycker om dem väldigt mycket. Så fick jag två extra Premier League fotbollskortspacks. Så det var väldigt snällt av dem. De vet att jag älskar fotboll och de vet att jag gillar att samla på olika kort. Så att det finns många anledningar till varför de ger mig presenter lite då och då. Ja, jag är ju en väldigt snäll och sådär. Så jag menar, ja. Men jag blir ändå chockad varje gång ändå, Kisse. Men jag förstår va, att de tycker det är kul. De ser ju hur glad jag blir också när jag får presenter. Så att då är det ju liksom värt det, tycker de. Men, och så på Flying Tiger köpte jag i stort sett bara en enda grej. Typ två stycken sådana här Polo mintgodis då, två sådana här rullar, om man ska kalla det. Och två sådana här köper man då för 10 spänn. Så det är billigt och bra. Så att, och som sagt, några av de här fotbollssamlarkorten då kommer jag att unboxa på TikTok, men jag kommer förmodligen unboxa lite utav dem även här på YouTube. Jag kommer dela av det lite grann. Så att med tanke på att alla har ju inte TikTok så att så många som möjligt får en njuta ut av det helt enkelt. Och den här videon blev ju då inte så jättelång eftersom jag inte hade köpt jättemycket saker, men jag hoppas ändå att ni tyckte om den här trevliga halen. Om ni gjorde det så tryck tummen upp. Kommentera snällt här nedanför. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och följ gärna de här rekommendationerna / recensionerna. Håll avstånd. Tvätta händerna noga ofta. Eller ta handsprit. Bär gärna munskydd när ni går ut. Och smörj ner med solkräm och drick mycket vatten. Det är också viktigt. Tryck också på notisklockan här nedanför så ni får en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Så syns vi igen som vanligt på torsdag med en ny video. Kanske kommer en till video den här tisdagen om jag orkar. Annars som sagt så syns vi igen då på torsdag igen. Men ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok som sagt. Så för att jag lägger alltid upp på min Insta-story varje gång när jag har lagt upp en ny video på min YouTube-kanal. Sen ni blir meddelade liksom om det. Så, och sen så gör jag väldigt mycket roliga videos på TikTok. Så det är väldigt bra om ni följer mig där också. Om ni vill det. Ja. Men det var väl allt jag hade för den här gången då helt enkelt. Ursäkta, jag har lite ont i min hals här. Så att,
Men i alla fall. Så ha det så bra och älskar er jättemycket. Och men nu säger jag däremot hej då!